Då går vi vidare till ärende nummer 8 som också är en interpellation till ansvarigt regionsråd. Den är ställd av Maria Almesåker, Moderaterna. Hur står regionen rustad för det ökande flyktingmottagandet? Och jag frågar regionfullmäktige om interpellationen får ställas. Och då lämnar jag ordet till interpellanten Maria Almesåker. Varsågod Maria. Tack så mycket, och jag vill börja med att tacka Mats för svaret. Tack så mycket. Det är mycket som är bra, men jag hade faktiskt önskat lite mer. Jag tycker man inte tar riktigt tillräckligt allvarligt på det här. Det är bra att man har kortsiktigt ökat kapaciteten för det lagstadgade hälsosamtalet. Men jag tror att det behövs mer och mer varaktiga insatser också. Vad förväntar vi oss att de har för behov, de som kommer hit? Vad har de för behov och hur behöver regionen riggas för att ta hand om det? Sen trodde jag att jag skulle säga att det var bra med mobilt arbetssätt. Men det har ju uppstått lite förvirring kring det. Så det får ni gärna utveckla lite grann vad det är ni menar. Sen tycker jag det är jättebra att man undersöker snabbspår för arbetsintegrering. Men jag skulle önska lite mer utveckling här och kanske en tidsplan hur länge man tänker att det dröjer innan det är klart. Sen tycker jag också att det är bra eftersom förutsättningarna i den här frågan hela tiden ändras. Så jag är glad att det är någonting som följs upp av ledningsgruppen. Och jag hoppas att ni vid dessa möten fördjupar frågeställningarna kring hur Region Östergötland ska ta sitt ansvar. För det är som precis som ni har skrivit i svaret att alla samhällsinstanser behöver ta sin del av ansvaret. Tack så mycket. Och då lämnar jag ordet vidare till Mats Johansson, Socialdemokraterna. Varsågod Mats. Tack så mycket. Jag ska be att få börja tacka Maria för en oerhört viktig interpellation. Det handlar ju egentligen om hur vi på bästa sätt kan ta ansvar i vår regionorganisation för den flyktingkatastrof som är en av de värsta i modern tid. Precis som interpellanten själv säger så handlar det i första hand för våran del att stötta med hälso- och sjukvårdsinsatser. Och det viktigaste just nu är vår förmåga att tillfälligt kunna förstärka en organisation för att möta det ökade behovet. Och sen i mitt svar, som Maria också delvis kommenterade, pekar jag på att vi har gjort ett antal åtgärder. Vi har till exempel förstärkt primärvården med den ekonomi som behövs för att kunna arbeta med asylsjukvård. Det är så att säga inom 2016 ska det inarbetas i ersättningen för vårdval inom primärvården. Och regelboken inom primärvården kommer också att förändras för att mer stadigvarande kunna möta det behovet vi har definierat. Maria kommenterade också det jag har i svaret markerat vikten av det här snabbspåret att verkligen kunna utnyttja den kompetens som de människor som flyr för sina liv faktiskt för med sig in i vårt land. Oerhört centralt. Sen är det ju så här att ni alla följer ju, så att säga, den här utvecklingen säkert som medborgare i samhället. Just nu så står det 1543 människor i kö för den lagstadgade hälsoundersökningar som vi egentligen diskuterade i samband med motionen. De åtgärder vår egen organisation tydliggör som är nödvändiga att sätta in i det här sammanhanget är just att tillfälligt jobba med mobila lösningar.
Och det kräver att vi säkerställer kapaciteten med lokaler. Det kräver också att vi har en inventering av den personal som förväntas göra mycket av det här arbetet. Och det jobbet är igångsatt. Jag kommenterar också ytterligare synpunkter när det gäller vaccinationer, att det kan genomföras. Sen skulle jag vilja utnyttja tiden till att faktiskt mer generellt svara på den andra frågan i interpellationen. När det gäller interpellantens större och mer generella fråga om vilka utmaningar och möjligheter jag ser beträffande antalet asylsökande, så finns det nog i det här sammanhanget egentligen bara utrymme för en liten kort redovisning. Men jag tror för min del att utmaningen för samhället just nu handlar om att fördela resurserna på ett sådant sätt så att de människor som kommer hit med, så att säga, en större volym får ett värdigt mottagande, rimliga boendeförhållande och en snabb integrering i det svenska samhället. Och jag har nämnt i svar på interpellationen ett antal åtgärder som vi måste göra som organisation. Men det är bara en liten del av ett mönster och åtgärder som måste ske. Och jag tycker mig se liksom att samhället, många frivilliga organisationer och goda krafter hjälps åt och arbetar med också solidariska lösningar i ett läge som, så att säga, naturligtvis anstränger vår organisation och även andra, så att säga, inte minst våra kommuner som ska hitta praktiska lösningar. Och det är jätteviktigt naturligtvis att vi i det här sammanhanget visar medmänsklighet och solidaritet med människor som flyr krig och får hela sina liv sönderslagna. Och självklart är det så liksom att det går alltid att föra en debatt om vi gör tillräckligt mycket. Men jag har ändå liksom i svaret och samtal med vår egen organisation tydliggjort den uppfattningen att vi, så att säga, ska vara aktiva och kunna möta de människor som har ett oerhört stort behov av hjälpinsatser. Tack. Då går vi vidare på talarlistan och nästa talare är Klara Aranda, Sverigedemokraterna. Varsågod, Klara. Tack för ordet, fru ordförande. Hörs jag? Interpellanten lyfter en minst sagt aktuell och viktig fråga. Svaret utelämnar dock en hel del att önska. Asylsökande, papperslösa och migranters rätt till vård regleras av svensk lagstiftning. Och oavsett politisk uppfattning är det en verklighet som vi i region Östergötland måste förhålla oss till. I interpellationssvaret skriver Mats Johansson då sammanfattningsvis att beredskapen för att hantera den rådande flyktingsituationen är god, vilket jag ställer mig lite frågande till. Asylvården kostar pengar och man flaggar nu för att landstingens underskott ligger på i snitt 95 miljoner kronor per år. Med tanke på omständigheterna kommer kostnaderna också med största sannolikhet att öka avsevärt. Den genomsnittliga vårdkostnaden för asylsökande har ökat med 3 600 kronor från 2008 till 2013. Och ersättningen har i år sänkt med 15 kronor per åldersgrupp. Den extra sjukvårdsmiljard som regeringen nu skjuter till kommer dessvärre inte att innebära någon betydande skillnad med anledning av befintligt underskott. Jag vet att region Östergötland ligger i framkant när det kommer till att söka statliga bidrag för det här ändamålet. Men om bidragen inte täcker kostnaderna spelar det faktiskt ingen roll. Av den anledningen skulle jag vilja att Mats Johansson förtydligar och redogör för hur den ekonomiska situationen ser ut för region Östergötland. Täcker de statliga bidragen för asylvård våra faktiska kostnader? Tack. Och då är replik begärd av Mats Johansson, Socialdemokraterna. Varsågod, Mats. Jag hoppas egentligen verkligen att vi har en
om inte fullständig, så väldigt stor politisk enighet i fullmäktigeförsamlingen här, att diskutera de ekonomiska konsekvenserna. Det får vi nog kanske hantera i sedvanlig ordning. Nu handlar det väldigt mycket om att hjälpa och stötta de människor som alltså flyr ifrån en situation som många av oss inte ens kan föreställa oss vad det innebär. Det är utgångspunkten i svaret på den här interpellationen. Vi behöver säkert ta hjälp av de, så att säga, solidariska krafter som finns i samhället, de frivillighetsorganisationerna som gör en fantastisk insats. Men vi ska svara upp med det som vi naturligtvis hanterar, inte minst hälso- och sjukvården. Det är min utgångspunkt i hur vi ska hantera det här. Då vill Klara Aranda ha en replik. Varsågod, Klara. Jag tänker inte gå in i någon politisk diskussion nu, men jag vill ändå ha svar på frågan. Har vi drabbats av ett underskott? Kan vi täcka de här kostnaderna eller kan vi inte? Det är ett enkelt svar. Ja eller nej? Alltså en del... Ord, förlåt. Varsågod. Alltså, det är ju så att det systemet som finns i Sverige är ju då att en del kostnader täcks ifrån de myndigheter som har ett ansvar för det här. Och det är ju pengar som naturligtvis kan komma vår verksamhet till del. Men jag måste säga återigen alltså att det kan inte vara utgångspunkten, tycker jag, i en diskussion om liksom, vad kan vi göra nu. Men det tror jag vi skiljer oss åt då i kanske grunduppfattningen. Och ett avslutande genmäle av Klara Aranda, Sverigedemokraterna. Varsågod. Jag får alltså inget svar på frågan. Och då är det slut på replikskiftet och vi går vidare på talarlistan. Och nästa talare är Rolf Dahl, Sverigedemokraterna. Varsågod, Rolf. Ja, det har ju framkommit i interpellationerna 5, 6 och 7 att vi inte har resurser. Har ni funderat över det? Har ni uppfattat att att läkarna är överbelastade? Har ju framkommit och erkänns från vissa här. Hur ska vi då klara? Det är inte fråga om pengar längre, bara. Den är fråga om resurser. Men ska vi offra istället då? Det är synd om många här i Sverige också ska ta om. Men jag ska inte gå in på det, för jag tycker inte att man ska sätta grupper mot varandra. Jag skämtar lite. Men det är en allvarlig grej det här, och hur löser vi det? Jag ber er allihop tänka över. Jag anser inte vi har resurser att ta emot den enda en till. Det finns varning på det. Det går inte att drömma sig till saker och ting. Det är synd alltså. Men så är det. Så är verkligheten. Tack för ordet. Då är replik begärt först av Per Jameson, Moderaterna, och sen även en replik av Mats Johansson, Socialdemokraterna. Varsågod, Per. Jag noterar att Sverigedemokraterna endast kommer upp och diskuterar de här frågorna när vi hanterar någonting som har med flyktingar att göra. Vi har ingen diskussion i hela första avsnittet kring handlingsplanerna, utan det är först på sluttampen när just de kostnader som är förhållandevis små kommer upp som rör flyktingar. Jag har, som jag sa tidigare, varit och sett de här förhållandena. Och precis som Mats säger så kan vi inte föreställa oss vad det handlar om. Det finns många människor som har det jättesvårt som är svenskar och boende här. Det är inget snack om det.
Och vi använder hela tiden vår diskussion kring hur vi ska nå ut, hur vi ska bli, få en jämställdhet, hur vi ska skapa en jämlik vård, en jämlik hälsa och så vidare. Men att inte våra resurser skulle klara av en solidaritet eller en att hjälpa de människor som faktiskt är på flykt, det ser jag som, ja, det är rent löjligt. Men jag vill också påpeka att hela den senare delen här, precis som mitt inlägg, för länge sedan har lämnat Maria Almesåkers interpellation. Och sedan Sverigedemokraterna började med den här diskussionen så tog man ämnet ifrån den interpellation som hon har ställt och ställde en massa nya frågor. Det är inte var den interpellation som Maria ställde. Och jag påpekar som sagt att jag har lämnat ämnet jag med. Det är bra, då är alla tillbaka till ämnet nu. Och då är också en replik begärd av Mats Johansson, Socialdemokraterna. Och jag ska också säga att jag missade Jessica som gick fram här och begärde replik. Så att även Jessica Holmqvist, Vänsterpartiet, har begärt replik. Så vet alla det. Mats, varsågod. Ja, alltså jag lämnar nog också, för jag vill ha replik på det inlägget som kom från ledamoten från Sverigedemokraterna. Världen upplever egentligen den största flyktingkatastrofen sen egentligen, om man vill använda uttrycket, från andra världskriget. Svaret ifrån eran sida det är alltså att Sverige ska stänga gränserna. Jag har ett annat svar. Och jag tycker vi ska ha den stolta tradition som det här landet liksom verkligen levererade. När de vita bussarna körde ut i Europa, hämtade hem de människor som drabbades av att ha suttit i koncentrationsläger under många, många år under krigen. Det är den humanism jag vill se i det här läget. Tack. Och då är replik även begärd av Jessica Holmqvist, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack så mycket. Vi ser hur 7 av 8 partier sluter sig samman och står upp för människovärdet. Vi ser hur det 8:e partiet som vanligt ser bort från människovärdet. Ser att det finns skillnader mellan vi och dem, mellan de som kommer hit och vi som redan är här. Er människosyn äcklar mig. Det glädjer mig så mycket att vi 7 av 8 partier som står enade i den här församlingen. Och jag vill gärna veta, Rolf Dahl, hur ser du på de människor som kommer hit? Vad ska vi göra om vi inte ger dem vård? Hur vill du att det ska vara för dem som söker asyl här om de inte får någon vård? Nu är det begärt replik eller genmäle av Rolf, men jag ber er hålla er till frågorna på interpellationen. Det här är svårt, det är mycket ideologiskt värdeladdat för oss alla. Men jag ber att vi håller oss till de frågor som är ställda i interpellationen. Annars så kan den här debatten bli väldigt vid. Och jag släppte vid ena tillfället lite för långt och då blir direkt replikskiftena ifrån frågeställningarna i interpellationen. Men Rolf har begärt ett genmäle och jag hoppas att vi håller oss till interpellationen. Jag tycker det är sorgligt att man har en sån syn på människor. Jag tycker det är sorgligt att man har en sån syn på människor när man står och påstår att de skulle ha en dålig människa i princip. Det är inte det frågan om. Det är frågan om vi har resurser eller inte. Det är frågan om, och inte sagt, vem ska vi offra istället? För mig är det i alla fall. Och det har inte gjort med att jag ser ner på någon. Flyktiga människor också. Jag förstår inte ditt inlägg här. Jag förstår inte inlägget. Vad säger jag? Ja, förlåt. Nej, jag lär mig nog jag med. Så,
Jag tycker inte att vi ska hålla på och kasta grepp emellan. Det är inte fråga om människor, kom ihåg det. Det är fråga om, det är inte fråga om människosyn. Det är fråga om realiteter, verkligheten. Tack för det. Jag har ingenting att svara som ligger inom ram här. Då är det slut på det replikskiftet och vi återgår till talarlistan och vi påminner oss om vad som står i interpellationen. Och då har Martin Tholén, Socialdemokraterna, begärt ordet. Varsågod. Tack så mycket, ordförande. Jag ska försöka hålla mig på rätt sida den gränsen. Det är ganska tydligt reglerat vad interpellationen faktiskt ska handla om. Det ska ju handla om de ärenden som fullmäktige eller vi i nämnden ansvarar för. Det är en del i fullmäktiges sätt att utöva kontroll och styrning och ledning inom landstinget. Och därför tycker jag att Maria har skrivit en väldigt angelägen interpellation. I en besvärande situation, vad har vi i regionen för beredskap och förmåga att hantera den situationen? Hur resonerar vi kring det? Det är en fråga som är väl värd att diskutera i fullmäktige. Den här frågan, precis som alla andra, den byggs ju upp i det här vardagliga politiska gnetandet som vi ägnar oss åt i våra styrelser och våra nämnder och våra fullmäktigegrupper och beredningar när vi skriver fram våra politiska förslag. Vi gör prioriteringar och avvägningar. Vi för dialog med medborgarna om behov och vi tvingas till ibland hårda prioriteringar. Det är det som vi är valda att göra. Det är det ansvaret vi ska ta här. Det är det ansvaret som jag kan ge Maria erkännandet att hon gör när hon har skrivit den här motionen. Det är ansvaret som Mats tar när han svarar på det. Sen har vi ett parti som gör annorlunda. Som sitter tysta. Alltid. När vi hade trafiknämnd för ett par veckor sedan, diskuterade viktiga strategiska frågor, så är man inte ens där och deltar i diskussionerna. Man skriver inte upp en egen finansplan. Man är tyst så länge det inte handlar om att säga att det är något fel på invandrare, det är fel på människor som kommer hit. Vi kan finansiera alla våra problem genom att låta bli och ge en liten grupp människor vård. Det där är fel. Det är tokigt. Och framförallt tycker jag man är i fullständigt fel församling. Om man vill driva en politik som handlar om att Sverige inte ska visa solidaritet med människor, de människorna i världen som har det svårast, så är det fullt legitimt och berättigat att driva den politiken. Men det är inte den politiken vi driver här. Därför det är inte en fråga för vårt fullmäktige. Det vi ägnar oss åt det är att ta ställning till hur vi vårdar vår organisation, vårt fullmäktige, och hur vi möter östgötarnas behov. Flykting- och invandrarpolitik, det är inte ett av våra beslutsområden. Tack, och jag ska lämna ordet och jag påminner om att det är Region Östergötlands beredskap för att ta emot det ökade flyktingantalet som vi diskuterar här nu. Och då ska jag lämna ordet till interpellanten Maria Almesåker, Moderaterna. Varsågod. Jag vill bara gå tillbaka till andemeningen med interpellationen. Det är precis som Mats skriver i svaret att alla samhällsinsatser i Sverige behöver göra vad som står i deras makt för att allting ska bli så bra som möjligt och så effektivt som möjligt. Och det är därför jag skrev interpellationen, för jag vill att vi ska ta vårt ansvar. Tack. Och då har även ordet begärts utav Stefan Redén, Kristdemokraterna. Varsågod, Stefan. Tack för det. Tack. Jag vill också vända mig till interpellationen, men jag kan inte låta bli att stå här och lyssna och känna att tiden går. Jag blir glad att se att så många blir triggade. Vis av erfarenhet från ett antal katastrofområden skulle jag säga så här till ett antal som kommer att antyda att handla om pengar. Vet hut! Det går inte att säga vad som helst. Det finns en verklighet. Det är inte okej att kläcka ut sig vad som helst. Det ska sannolikt vara ordning någonstans. Precis så är det. Kom och snacka. Det här är ett rikt land. Vi ska sannolikt ta hand om dem som kommer hit. Tack.
Och med det så var det tom på talarlistan. Och jag frågar om regionfullmäktige kan anse debatten för avslutad. Kan vi också notera att interpellationen är ställd och besvarad?